Tjena! Idag befinner jag mig här vid Ljungsjön utanför Falkenberg. Kullamannen närmar sig med stormsteg och det är dags att snacka prylar och ta en liten löptur. Häng med! Jag har ingen spons eller så från några märken som jag kan prata om idag. Så att alla grejer jag visar kommer vara saker jag har köpt själv för mina egna skattade, surt förvärvade pengar. You work really hard for that. Yeah. Well, you work for that. Många ultralopp och så även Kullamannen har en lista på required items, saker som man måste ha med sig på loppet. Jag rekommenderar verkligen att gå igenom den noga och kolla att man har alla de grejerna. Med det så tar vi och börjar med det best basic, det vill säga kläderna. På huvudet har jag gärna buff och på tävling har jag ju traditionellt Sverigebuffen. En buff är bra för att, som funkar som svettband egentligen, att den stoppar svettet från att rinna ner i ögonen om man svettas mycket. På överkroppen, kompressionströja, underst närmast huden, riktigt tight bra tröja som inte ger något skav. Över det en t-shirt för lite extra värme. Byxor, jag har också kompression. Se till att ha rätt storlek tycker jag är viktigt så inte det skaver för mycket. Sen kommer vi ner till det riktigt viktiga, fötterna. Jag kör gärna kompressionsstrumpor som täcker hela vaden eller vadsleeves. Och på tävling blir det oftast sleeves, för då kan man byta sockar utan att behöva byta hela sleevesen, och det är lättare att ha med sig små sockar än stora kompressionsstrumpor. När det finns risk för lera och smutsiga skogsstigar och vatten, då har jag gärna damasker på fötterna också. De hindrar smuts från att komma in i skorna. Det hindrar även skosnörarna från att gå upp och skorna från att lossna om man går ner sig ordentligt i ett vad eller myr. När det kommer till skor så springer jag nästan uteslutande i Altra-skor. Det är inte riktigt barfotaskor, men jag skulle kalla dem för minimalistiska skor. De har lite dämpning, men liksom barfotaskorna så har de bred tåbox och 0 dropp mellan häl och tå. Jag tycker vanliga skor klämmer över tårna är framförallt det värsta. Men även det här att springa som på tå hela tiden, det passar inte riktigt om man vill ha ett bra löpsteg tycker jag. Mer specifikt på Kullamannen kommer jag springa på Lone Peaks. Lite mjukare trailskor och bra grepp och funkar på de flesta underlag. 2 extra klädesplagg som jag nästan alltid har med mig, en extra buff och ett par handskar. Extra buff är bra för att torka av saker. Man behöver torka svett eller man behöver göra rent något om man får ett sår eller något annat man kan tvätta sig. Handskar, det är som det blir kallt naturligtvis. Men även när det inte blir kallt så kan det vara skönt att ha om det är halt och lite stenigt och så. För skulle man ramla så är det skönt att ta emot sig med handskar än utan. Och man skär inte upp händerna lika lätt. Man får naturligtvis även anpassa kläder efter väder. Så det kommer ju bestämmas mycket i sista sekund. Man kan springa med tjockare lager på överkroppen. Det kan bli långbyxeväder. Men hittills på Kullamannen har jag klarat mig med kortbyxor. Men jag räknar med att behöva ta på överdragsbyxor framåt natten. En sista viktig sak att tänka på när det gäller kläder är skav. Se till att träna i de kläder du tänker tävla i. Se till att ta långpass i samma kläder om du ska springa långt på tävling. Och efter så ställer du dig i duschen och känner vad det svider. Och där ser du till att lösa antingen med vaselin eller någon typ av sporttejp eller annan tejp. Jag brukar använda kirurgisk tejp för att tejpa bröstvårtor, axlar och annat som kan skava. Jag har mycket vaselin, ljumskar och andra kroppsskrevor. Vi behöver inte gå in på detaljer där, men ni förstår vad jag menar. Jag tillhör ju den delen av befolkningen som behöver glasögon också för att se, annars skulle det vara livsfarligt för mig själv och för andra ute i skogen. Min senaste löparpryl är de här nya glasögonen med fotokromatiska linser, vilket innebär att de är genomskinliga här i skogen. Men när jag kommer ut i solen här längre fram, då kommer ni se att de mörknar efter en liten stund och blir solglasögon. Suveränt bra att slippa välja mellan solglasögon och vanliga glasögon. Och när det kommer till väst är det här min gamla trotjänare Salomon Advanced Skin 12. När det kommer till västen tycker jag det är viktigt med ordning och reda i västen. Samma saker på samma plats, så man vet var man har grejerna. Västen ska ju rymma allt som man har med sig och den ska sitta bra. Jag tycker att den här Salomon-västen sitter fantastiskt skönt. Och den har småfack i sidorna och den har
fack runt hela kroppen och där bak har den ett större fack. Den här västen rymmer alla grejer jag behöver på Kullabanan i alla fall. I det stora facket här bak i västen finns, förutom överdragskläderna som ligger fritt för att snabbt kunna ta fram ur stora facket och kunna ta på sig, så ligger allt annat i påsar. Och några påsar som jag alltid har med mig för nödfall är dels en påse med extra vaselin, en gummihandske, lite våtservetter för att kunna applicera nytt vaselin om man känner att det blir skav någonstans, om det uppstår en blåsa eller om man känner att det bara börjar svida lite. Poopack, det innehåller pappersservetter, mer våtservetter, även där en gummihandske och lite hundbajspåse för att kunna göra rent sig och plocka upp efter sig om nöden kräver det. Även extra buffen kan användas till sånt, men det pratar vi inte om. Men hittar du en buff ut med stigen, plocka aldrig upp den. Sen har jag en annan påse med grejer för nödfall. I den har jag ett ytterligare påsar. Lite extra käk, några extra kalorier. De här är inte till för att äta om jag blir hungrig medan jag springer. De är till för att äta om jag behöver bryta. Lite första hjälpen, jag har lite självhäftande bandage, lite plåster. Lite extra tejp, både sporttejp och sån här kirurgisk tejp för att kunna tejpa om mig om det behövs. Även där har jag extra våtservetter för att kunna tvätta rent sår eller annat. Även en sån här värmefilt för värme eller kyla som kan behövas om man blir kall eller så. De här grejerna är egentligen bara till för att ta fram vid en olycka eller om jag behöver bryta eller om jag verkligen behöver dem. Därför ligger de i en egen påse när jag stoppar det här. Det kommer även ligga extra kläder och lite andra saker man behöver här bak. Men jag försöker ha allting i egna påsar för att lätt kunna ta fram och inte behöva gräva fram allting varje gång man tar fram något. Bak på västen sitter även ett koger med mina stavar. Jag har redan gjort en video om stavar så den tänker jag inte prata så mycket om. Men där hade jag stavarna här bak i remmar på västen. Det funkade jättebra upp till ett par mil. Men när det blev ännu längre och man sprang länge med dem så kände jag att då började det ömma lite i slutet på ryggen för stavarna ligger och knackar. Inte mycket, det känns inte mycket, men med tiden så bygger det upp. Så därför är det viktigt att prova sina saker på långträningar också som man ska ha på långa löpningar. Så till slut fastnade jag för ett koger. Det har funkat bra. Funkade bra på Hallands Ultra Beach nu för några veckor sedan. Men när det kommer till teknik så har jag med mig telefonen i en påse långt nedstoppad i västen längst ner bakom vid ryggen. Det är inte meningen att ta fram, men i den finns nummer till tävlingsledningen och andra nödnummer man kan behöva över loppet. Jag har även på mig ett par Shocks Run Bone Conducting hörlurar. Det gör att jag kan lyssna på podd eller musik men samtidigt höra min omgivning. Jag kan även prata med Google-assistenten så jag kan ringa telefonsamtal utan att behöva ta upp telefonen. Någon typ av klocka har väl de flesta. Det är bra med en GPS-klocka som kan visa kartor på de här långa loppen. För det är inte alltid helt självklart var banan går. Det kan vara bra om klockan säger till om man springer fel. Det är också en säkerhetsdetalj för att slippa ta fram och kolla kartan i telefonen. Jag har idag en Garmin Fenix 6. Men det är inte säkert att det är den klockan jag springer Kullamannen med. För nu har Garmin släppt nya Fenix 8 och Enduro 3. Riktigt snygga klockor men också väldigt dyra. Vi får väl se om det blir ett köp här innan Kullamannen. En annan viktig säkerhetsdetalj när man springer på dygnets mörka timmar är naturligtvis pannlampa. Jag har den här från Petzl med adaptivt ljus vilket innebär att den anpassar ljusstyrkan efter omgivningsljuset. Den har även ett utbytbart batteri så man kan ha med sig ett extra batteri. När vi ändå pratar batterier, powerbanks. Många av de här tekniska grejerna är ju säkerhetsgrejer och det ska man inte slarva med. Så det är viktigt att se till att de inte dör längs vägen. Och om de dör, att se till att kunna ladda upp dem och starta upp dem igen. Så powerbanks och laddsladdar till alla prylar man behöver ladda. Jag har en liten powerbank på 5000 mAh. Den kan ladda upp en telefon en gång ungefär. Men den kan ladda klockor, hörlurar och andra små grejer många gånger. En större powerbank på 10 000 mAh som kan ladda telefonen ett par gånger. På Kullamannen men så superlångt kommer man nog behöva båda. Kanske till och med någon extra powerbank i dropbagen ifall det skulle behövas mer ström.
när det kommer till att ladda till exempel sin klocka är det bra att kolla om den går att ladda utan att stoppa aktiviteten. Det vet jag funkar på min, men jag kan inte ha den på mig för laddsladden går in på baksidan. Så då hänger den fram på västen, så går det bra att ha batteriet i en plastpåse och en sladd till klockan. Där nere ligger korna och här uppe smyger jag in i deras hage. Jag vet att det här är samma hage och jag har varit livrädd och sprungit igenom den förr. Men efter att ha läxat upp en ko på hubben så är jag inte rädd för korna längre. Så nu kan jag springa igenom här utan att behöva stressa och smyga. Man kostar den här gången med. Men nu är det dags att prata om något som verkligen definierar en ultralöpare. Och något som hela ultralöpningsvärlden pratar om. Jag pratar naturligtvis om ultraskägget. Jag tror att alla kan odla skägg om de verkligen vill. Det handlar om att ge det tid och låta skägget växa i lugn och ro. Man odlar inte ett skägg i ett passionerat ögonblick utan det måste få ta tid. Hur långt skägg man behöver är naturligtvis en smaksak. Men en bra tumregel är att ju längre du ska springa desto längre skägg behöver du. Jag gillar när jag springer på tävling och även på träning att ha skägget antingen i en sån här som jag fått lära mig heter bubbelfläta eller någon annan typ av fläta eller uppsatt i en tofs. För det underlättar att inte få skägget i vägen när man ska dricka eller så. Om du har provat att odla skägg och det verkligen inte går av olika anledningar eller du kanske har ett jobb som inte tillåter skägg, då finns det idag bra lösskägg. Men det är ingenting jag kan rekommendera utan det får du söka upp information om någon annanstans. Men jag vill bara tala om att även de möjligheterna finns, även om det inte är någonting jag sponsrar eller supportar. Nästa grej på packningslistan är mat och energi och dryck. Jag har sportdryck på min högra sida, vatten på min vänstra. Vill jag ha mer sportdryck så tar jag en flaska till för jag har alltid en flaska vatten med mig. Vatten är bra för att kunna skölja ur munnen om det blir för mycket sött. Men också bra för att kunna tvätta av sig om man får sår eller av andra skäl behöver tvätta av sig lite. Det jag har förblandat i min sportdrycksflaska är Umara med flädersmak. Den tycker jag är väldigt god. Den går att blanda upp till dubbelt så stark utan att den smakar allt för mycket. Jag vet att Kullamannen har Näk som sponsor så det är de sportdrycker som finns där. Så jag tänker att jag ska införskaffa lite sån och testa också inför loppet för jag måste kunna ta sportdryck vid stationer. Gels, Enervit funkar för mig. Även Umara och andra märken har bra gels. När det kommer till fast föda tycker jag Umara har bra bars. Man kan även kolla i sin vanliga butik, se vad man hittar. Det finns flapjacks och olika müsli bars och annat. Kolla upp hur mycket energi det är i dem och provsmaka dem både hemma och på träning och se hur magen reagerar på dem. Se till att blanda smaker. För det är väldigt lätt att bli trött. Det kanske funkar väl samma smak på en maraton eller strax över maraton. Men när det blir riktigt långt och man ska hålla på länge, då tröttnar man på samma smak och magen kommer tröttna på samma mat också. Jag gillar att ha chips med mig. Man kan även ha mackor, man kan ha pannkakor, man kan ha lite av varje. Så det är bara fantasin som sätter gränser. På Kullamannen 100 miles så har jag tillgång till en dropbag som jag får i Ängelholm efter ungefär halva loppet. I dropbagen kommer jag ha lite mer energi så jag kan stoppa på mig mer bars och gels och sportdryck och annat som jag gillar. Kommer även ha lite annan dryck, typ Coca-Cola eller någonting som sätter lite annan smak. Det finns mat att tillgå på stationen i Ängelholm. Men vill man ha något speciellt kan man ha egen mat också. Jag kommer även ha en full uppsättning kläder så att jag kan byta alla plagg om jag vill eller välja vilka plagg jag vill byta när jag kommer dit. I droppen kommer jag även ha ett par extra skor. Min plan är inte att behöva byta skor, men om man vill byta så är det skönt att ha ett par torra rena skor där att kunna byta till. Kullamannen tillhör numera UTMB World Series. Det innebär att man får en standardiserad väska / påse att stoppa saker i till sin dropbag. Så man kan inte ha med sig någon egen
väska eller påse, utan det är den som gäller. Allt som får plats i den får man ha. Många andra lopp har inte den typen av dropbag, och då kan det vara bra att kolla upp måtten och skaffa en plastlåda som ryms inom de måtten. Många löpare har plastlådor och de är superbra att packa i och lätta och överskådliga med. Jag har också överst i min dropbag alltid en checklista där det står vad jag ska tänka på och vad jag ska göra med dropbagen. Vad jag ska ta och vad jag ska lämna och vad jag ska gå igenom. Det gäller för övrigt mig för alla stationer. Jag har en liten checklista med mig i västen liggande där jag bara tar fram för varje station och tittar. Dels så jag tror jag ligger till i tid, men även vad jag ska göra och vad jag ska tänka på och vad jag behöver byta ut. Ibland funkar hjärnan jättebra. Ibland är man lite dum i huvudet när man är så trött. Så, det var nog de flesta saker som jag kommer ha med mig på Kullamannen. Lite saker kommer tillkomma och ändras och sådär efterhand när det närmar sig. Men i stora drag så var det där vad jag kommer ha med mig. Så för att avsluta, några viktiga regler att tänka på. 1. Inget nytt på tävling. Se till att träna till grejerna. Inga nya kläder eller nya grejer, utan du ska veta vad det är du håller på med. Och det hänger ihop med nummer 2. Se till att läsa på om grejerna. Se till att veta hur det funkar. Har du en klocka, se till att veta hur den funkar. Telefonen och nödnummer och allt du behöver ska funka. Men även första hjälpen-grejer. Det är ingen idé att ha med dig en massa första hjälpen-grejer om inte du vet hur man använder dem. Nummer 3. Säkerheten först. Tänk igenom vad du ska göra om du skadar dig eller behöver bryta loppet av annan anledning. Vem ska du kontakta? Vad måste du göra? Läs igenom tävlings-PM, required items-listor och annan information som kommer om loppet så att du vet vad som gäller och vad reglerna är kring loppet. De finns där av en anledning. Och nummer 4, lyssna inte blint på en sån här lista och bara köp de grejerna som jag säger att du ska ha, utan läs på, prova dig fram, kolla vad lite olika människor tycker och fundera på över vad som passar dig. Ultralöpning är ju lite ett experiment of one. Det som funkar för den ena kanske inte funkar för den andra. Något som jag kan äta lätt på lopp kanske inte du alls kan äta på grund av känslig mage eller något annat. Så det är viktigt att planera efter sig själv. Det handlar ju bara om att få runt en enda löpare och det är du. Jag vill även passa på att säga ett stort tack till dig som prenumererar. Superroligt. Det ökar sakta men säkert antal prenumeranter. Till dig som inte prenumererar, tryck på mitt ansikte här och prenumerera så får du hänga med i kanalen. Just nu ett erbjudande om gratis prenumeration for life. Se alla mina videos, bland annat spellistan här, jakten på ringen. Där du kan följa mina förberedelser inför Kullamannen. Du kan även titta här på en video som YouTubes algoritm rekommenderar för dig. Supertaggad!